Hej och välkomna till en ny video. Idag har vi inte Klas här. Det stänger Hugo. Klas Bänk. Stäng då. Klas Bänk är inte här. Jo, jag har hela tiden varit här. Men jag skiter i det. Vem är jag då? Klas är faktiskt min kollega. Men istället för att låtsas, kan du inte låtsas att vi spelar in en YouTube-video och berättar vart vi är och vad vi har gjort idag? Ja. Se, ropa på Hampus och se att han kan komma in. Hampus, kom! Okej, han vill inte vara med. Vi kan ringa hit Klas. Jag kommer snart. Fan, Klas. Ja, ingen kompis. Jag kommer snart. Jag ska vara. Hugo. Idag har vi varit på stan och det var världens bästa kusin. Alla älskar mig. Nej, nej! Bästa kusin. Följ Instagram. Ja, nu ska vi ringa Klas Bänk här. Vem är det? En kollega till mig har lyssnat. Vi måste ringa han här. Pass klock! Den har gjort present. Åh nej, vänta, jag kommer. Vi kan inte ringa Klas. Klas, Klas, Klas. Vi måste ringa Klas. Klas får komma hit istället. Jag är här! Ja, bra. Gå mars. Så där slipper vi han. Här är Sture. Vem är... Ja, just det. Okej, hej då. Jag går. Det kanske är dags att avsluta videon där. Hej då!